Hej allihopa, välkomna till en annan mukbang-video. Idag jag ska äta hemgjord korv med hemgjord hamburgare, pommes och allt. Om ni är ni här, bara promenera på kanalen och gilla den här videon. Tack! Ramlösa. Perfekt. Oh my god, jag måste vänta lite. Tugga maten. Viktigt. Perfekt. Det är sista. Jag är nästan mätt.
Mm.